Farfar kom först med skrinda och häst, och tack vare värmen in under hans väst så dansade farfar bäst. Ja, det gjorde han. En flicka i klänning av rödaste tyg, hon tittar på farfar och rådna i smyg. Och farfar av många ansett som dryg, han blev liksom lite blyg. Ja, så gick det till när farfar. Man kysstes smart när